finns där. Hos dig är jag underbar. Hos dig gör jag allt. När väl jag stannar kvar. När du inte ser. Du inte ser. När du inte rör mig. Kan du hitta någon annan? Säg nu hur du ser mig. Jag undrar om du har det kraft att ge dig av. Eller mor och stanna kvar. Våga bygga på något nytt. Jag undrar om du kunna ge och kunna ta. Kunna öppna dig. Jag vågar vara här och nu. För att jag kräver ett svar. Ja, att jag kräver ett svar. Jag har tagit slut. Tagit slut. När jag inte orkar mer. Resan tar vi. Ja, den tar vi. Resan förstår. Kan jag inte se? Kan inte se? Kan jag inte röra dig? När jag hittat någon annan. Säg nu hur du ser mig. Jag undrar om du har det kraft att ge dig av. Eller mor och stanna kvar. Våga bygga på något nytt. Jag undrar om du kunna ge och kunna ta. Kunna öppna dig som jag. Våga vara här och nu. För att jag kräver ett svar. Ja, jag kräver ett svar. Det var lite fåkigt insatsom på det.